1972 var det problematiskt att få ihop ett slagkraftigt startfält. Tidalien Pelok ynde med var skadade. USA-gästerna uteblev. Men vi hade ju Dartan Over till start. Dessutom en pånyttfödd Lyon. Och så den franska hästen Amio som spelades till favorit och var den store förhandsfavoriten. Men Amio hade inte en av sina bästa dagar och blev utslagen redan i försöket och tog sig alltså inte ens till final. Finalfältet då, att Dartan Over fick börja från innerspår och Lyon från spår 2. Det är de här bilderna vi tittar på nu. När Lyon från sitt andra spår direkt dök till ledningen och Bernt Lindstedt instängd bakom ledaren med storfavoriten Dartan Over. Utan på ledaren hittar vi den grå Myntor med Klaren Cederblad, hästens tränare och kust. Andra par utvändigt hukande Sir Nordin bakom Big Elma. Lyon hade vunnit sitt försök lätt på 1.15,5 för övrigt till över 5 gånger i odds. Myntor blev tvåa, vidare till final också Solimit, Sir Nordin och MTRV Carl Gustav Holgersson. Andra försöket vann Dartan Over hur lätt som helst som storfavorit på 1.16,2. Flight Chapel eller Lindqvist var tvåa, vidare till final också Big Elma, Sir Nordin och serien Bunter Gunnar Nordin. Här är då finalbilderna, man är på väg ut på den sista långsidan. Olle Elström med körspöet framvikt bakom Lyon. Dartan Over hopplöst instängd där bakom. Myntor hänger utanpå ledaren. Där är det tredje par invändigt, Solimit, Big Elma sitter andra par utvändigt. Så ser det ut när man är på den sista långsidan och Dartan Over kränger utåt i banan. Jag har lämnat innerspåret men hittar ingen väg ut. In i kurvan, Lyon med fullständig kontroll på det här. Myntor utvändigt. Och titta nu vad som händer när det är 350 meter kvar. Bernt Lindstedt tar fram hela sin skicklighet och med, ja, kanske otillåtna medel så trycker han ut mot Myntor. Bernt Lindstedt har själv sagt att det här kanske hade renderat honom en diskvalifikation i dagens moderna travsport. Men Olle Elstrand rycker undan med Lyon. Dartan Over har fått luckan och resten är historia. Dartan Over spurtar till seger, vinner en suverän favoritseger på 1.15,3. Bernt Lindstedt vinner Elitloppet 1972 med Dartan Over före Lyon.